Björn, Örjan, det har gått 30 minuter. Från och med nu gäller sudden death. Den som har mest spikar i efter 60 sekunder från och med nu har vunnit. Fem, fyra, tre, två, ett, tiden är ute. Grattis Örjan, du har vunnit. Ni kan komma ner och gratulera Örjan och ta farväl. Jag kommer inte att gräma mig en sekund från och med nu. Jag är utslagen. Jag har gjort mitt bästa och nu blickar jag framåt. Det jag längtar efter mest är ganska uppenbart. Det är att köpa en flaska single malt på bolaget.